Jag är en röst som hörs då vinden viskar i trädkronorna. Jag är en stjärna som stilla blinkar om natten med hopp om att du ska lägga märke till den. Jag är den fågel som sjunger utanför ditt fönster om morgonen. Jag är den nyckelpiga som landade på din arm och fick dig att önska en dröm ska bli sann. Jag är det vin som gör dig glad men inte berusad. Jag är den parfym som doftar väl men inte tränger sig på. Jag är blomman som växer vid kanten av vägen och väntar på att bli plockad. Jag är månskyndet som lyser då du känner dig ensam om natten. Jag är solen som värmer då du är frusen inombord. Jag är den broder som inte gett upp men kämpat för att du ska leva och ha det bra. Mina tårar var i regnet då du tvivlade på min kärlek. Vi ska ta en till ripsis här innan vi går.